Goddagens, detta är Niklas E, men det vet ni ju redan. Så att nu kör vi igång med dagens avsnitt. Jag står och njuter av mina får. Jag vet inte, en del av er kanske vet vad en déjà vu-upplevelse är för någonting. Ni kanske fick det där, en del av er. Några av er har säkert drömt att ni har sett ett avsnitt här om mig som jag börjat på det här viset innan. Där jag, och, så har ni säkert drömt att jag blev jävlesprängd av en Widerboss och sådana där saker. Ja, ja. Det kan ju... Det kan ni ju ha drömt av, va? Det var ju skoj då att vi ska sätta igång Widerboss-farman här idag då. Just det som ni har drömt en gång då. Och en del kanske till och med har drömt att jag la upp en YouTube-film på det. Nej, det har inte hänt, förstår ni. Då ska vi se här. Ni vet hur det här fungerar, va? Man ska ju sätta igång sin Widerboss här inne då. Och låt oss ta en liten snabb titt här också. Det är så att Widerbossen här, han ser ju den här järngubben där framme, va? Och hans två huvuden på sidan då, de kommer att försöka att attackera den järngubben där framme och skjuta på honom. Men det kommer de inte lyckas med, för att deras skott kommer fastna här i obsidionblocken. Så det är ingen fara. Och sen ser ni då, det sitter ett trappsteg här som är vänt då. Nedåt. Det är bara för att han inte, det är mittenhuvudet då, och det kommer att åka upp här i taket. Saken är den att när vi sätter igång honom, jag ska visa här. Det är jätteviktigt att när man sätter igång, när jag satt på huvudarna och han är född, så måste jag sätta ett vattenblock på det där viset. Jag kan inte göra det innan då, för att jag åker huvudarna iväg. Så måste jag göra det efter han är född då, så att säga. Och det vattnet är där då för att hans initiala explosion då ska inte springa sönder väggarna här helt enkelt. För den är rätt så kraftig, den där första explosionen. Då kan till och med obsidionblocken gå sönder här. Ni vet, ni som har tittat på Panda då till exempel. Ni vet ju att han gjorde det för att han gör en obsidionfarm. Man kan göra det i The End då. Om man sätter Widerbossen på ett lämpligt ställe vid den här spånplattan som finns i den som är gjord av obsidian då, så kan man få honom att spränga sönder den spånplattan där i tid och otid, och så genereras den om sedan. I vilket fall, han får vatten på sig, så kommer han spränga sönder, och sedan så kommer hans mittenhuvud då, det är så att under här så finns det en järngubbe som står där nere under honom också. För det är så att han står ju på en... Det ser ni inte, han står på en staketstolpe där. Oj, jag laggade till. Oj. Vi vill inte ha något laggande här. Så ska ni se här, förstår ni, så står den järngubbe här nere också. Så mittenhuvudet här kommer förhoppningsvis att följa där. Och det kommer då säkerställa att den här Widerbossen då, han kommer att stå mitt i det här rummet då, som jag gjort i ordning till honom helt enkelt. Och saken är ju den att han kommer skjuta bortåt då, va? Men saken är den att det är inte det enda, utan saken är att det finns dessutom den här lilla makapanen, dispenser här med snöbollar i. Så man kan skjuta snöbollar här. Och när man gör det så spränger han till lite extra då, och det vi ska göra så småningom sedan här är att vi ska generera kobbelstenblock. Eller cobblestoneblock med hjälp av lava och vatten, som ni vet. Och så knuffar man in det här från sidan. Men ni ser de här vita blocken här. Där kommer cobblestoneblocken att tryckas in. Och sen så kommer widerbossen att springa sönder ett hål. Så vi kommer få mängder med sten här. Sådär ja. Så att då ska vi köra igång detta här nu. Tre huvuden. Vattenhinken. Och så ska vi se. Vi kan få detta att fungera då. Det är inga konstigheter att göra detta. Jag har gjort detta flera gånger nu faktiskt på vår testserver, så att det ska inte vara några som helst konstigheter, ska vi säga. Så där. Så vattnet där är viktigt. Verkar som man tittar på mig där faktiskt. Jag ska göra så här, för han springer rätt så kraftigt här i början då, va? Wow! Så ser ni. Det är nästan riskfritt att han faktiskt... Nu står han i vattnet där då. Och det jag gör här nu är att jag skjuter en snöboll på honom sådär. Så får han den mitt i magen och riktigt nylligt får han faktiskt. Så högt upp, eller ja, det ser ut så i alla fall. Och då spränger han till en extra gång och då förstör man det här vattenblocket som jag satte där uppe. Och nu ser ni det här nu, va? Hans mittenhuvud där, det trackar då järngubben där nere.
Och de här två huvudena på sidan här, de står och skjuter mot den järngubben där som står i glasburen där borta. Så att då var det klart. Och nu ska man inte gå in och klappa honom där. Det är ingen bra idé alls faktiskt. Då kommer saker och ting gå åt skogen. Och för den anledningen så finns det järngubbar här som ska rädda upp situationen. Och nu är det faktiskt så att de är lite arga på honom här. För hans initiala sprängning gjorde det att de blev arga där. Men saken är den att om jag springer bort härifrån en stund och så kommer tillbaka sedan, så tror jag de har glömt bort det där faktiskt. Sådär. Så gör man. Och det är rätt så riskfritt faktiskt att vistas här. Man kan stå här och titta på det och sådär, så ser ni att det skjuts då. Och saken är de där två huvuden där då som skjuter. De skjuter inga speciellt starka skott så att säga där va. Men de är tillräckliga för att stönda ett trä faktiskt. Så ska vi säga. Och så att om man knuffar in trä här från sidan då, och det ska vi göra då med hjälp av en träfarm här bakom sidan, så ska vi då trycka in trä här. Så kommer de där två huvudena, de här vanliga skotten då, de kommer att skjuta sönder. Han hade inget då. Vi kan sätta dem sanden här, så sen att de håller inte för det va. Så att det är inte helt så helt riskfritt är det så att säga inte va. Utan man får bygga av ganska, de här lerblocken håller däremot då, så att, eller det har gjort i alla fall på T-servern när jag kört det, har stått igång en hel dag och så att det inte varit några problem. Det blir inga förslitningar på de här blocken, utan går de inte sönder på en sprängning så att säga, så har de har blocken så att säga full hälsa sedan igen. Yes, så att nu är den igång, så att nu så ska vi gärna starta upp en cobblestone-maskin här bak som kommer putta in block på de här vita, de här sex vita blocken här där va. Och sen så när man har puttat till tillräckligt många så att det blir fullt där inne helt enkelt va, så skjuter man iväg en snöboll där. Men det kommer ju ske automatiskt, vi ska inte stå och trycka på någon knapp där va, utan det kommer ju att automatiseras helt enkelt va. Men det är jättebra, förstår man AFK då en hel dag va, så kommer man ha mängder med kistor, dubbelkistor fulla med sten här va, så att så har man, så man klarar sig flera veckors tid. Så att detta är coolt. Och anledningen till att jag vill ha träet här då också och skjuta in här då är av två anledningar. Ett är att man kan grilla med träet va, så att vi kan få slät och fin sten sedan också. Och det andra är naturligtvis att vi behöver trä till allt möjligt annat också som vi bygger, så att det är rätt så bra. Men det är ju bara ekträ, vanligt sånt här ekträ då som funkar i de här vanliga träfarmarna åtminstone. Yes, så att nu var den igång. Nu ska jag ta och bygga lite på cobblestone-maskinen där, så jag är strax tillbaka. Då ska vi se här. Nu har jag sprungit omkring här en stund och jag har även varit borta en stund och kommit tillbaka och sådär. Så nu ser ni att järngubbarna här, de bryr sig inte om widowbossen där inne nu längre. Och widowbossen står där och skjuter och får glatta livet och ingenting går sönder. Så det är jättebra. Så då ska vi se här om vi kan fixa till lite redstone här då. Och som ni ser här, förhoppningsvis har jag måttat ut rätt nu, men det sitter tre stycken kolvar på vardera sida här om de röda blocken. Så sitter tre stycken och de kommer då knuffa iväg kobbelstenblock sedan. Nu sitter du stenblock där eftersom det var de som satt där så att säga väggen från början. Allt annat är bortblockat utom just de blocken. Så nu ska vi först testa så att detta fungerar. Och låt mig då bygga en sån här som jag visade ganska så nyligen, det här med oscillatorn. Så att det har ni klart för allihopa. Vi ser ju nyligen. Vi tar den fulltickad där. Och sedan så tar vi den bara så där tror jag. Sådär. Och sedan så tar vi den signalen som kommer ut där. Och så ska vi göra en snabb puls av den. Ska vi se om vi verkligen får plats med detta här. Detta är ju frågan. Nu är det inte så uppsatt.
svårt att sätta block på moving target här då. Och sen så kommer det dessutom en järngubbe och ställa sig nu så. Fick vi den på plats. Så får vi ut signalen där. Ni vet det att ja, man kan göra det här på två olika sätt. Man kan göra så här också. Man kan sätta den här repeatern där på andra sidan faktiskt. Men man måste sätta repeater på en av sidorna i alla fall. Detta är helt klart. Nu ska vi se om vi kan få upp signalen. Och det är lite lurigt det här med att få upp signaler va? Och få in dem här nu på tre stycken block. Vi ska in den där uppe. Hade jag tänkt. Ska vi se. Vi kan få in den. Den blir ett steg för lågt där va? Så vi måste ha in signalen på det blocket där och sen ska vi in det på översta blocket också. Vi får göra så här att vi drar ut den ett steg till där alltså. Så där. Så. Nej, det blev för trångt här. Vi får dra den åt sidan lite här. Vi får flytta på den här helt enkelt. Man vet aldrig från början där med jag ska bygga det här eländet. Så vi tar den åt sidan här. Och så gör vi hål i golvet. Så sätter vi den där. Så sätter vi på blocket. Och så sätter vi på den. Och så ska vi ticka den i ett steg där. Så blir det nog en lagom lång puls. Ska ni se för ändamålet här. Så där va. Blir den tillräckligt lång där. Då ser ni att nu ökar de två översta där de på vardera sidan då trycks de iväg va. Så nu ska vi bara ta signalen och trycka in här också. Helt övertygad om att det här går att göra på ett snyggare sätt och betydligt mindre. Men det tänker jag inte göra just nu. För att nu ska vi bli färdiga med detta. Så nu ser ni, nu trycker de iväg där emellanåt. Så att då var det första steget klart. Det är just den detaljen var klar där. Lägger vi undan redstone. För att nu är nästa steg att vi ska hälla vatten. Och sen så ska vi till slut hälla lava. Vi ska ha tre stycken lavahinkar. Vi tar lägger undan dem här. Lite grann för säkerhets skull. Så nu ska vi se. Vi tar oss upp här. Så va. Så sätter vi den vattenkällan där. Oops. Så rann det ut. Tusan. Varför gjorde det för? Vad hade jag nu missat här då? Jag åkte all redstone åt pipan här. Ah, vad gjorde jag nu för fel här? Hade jag glömt sätta något block här nere? Nej. Jag förväntade mig inte att det skulle bete sig på det viset faktiskt. Okej. Jag får väl sätta dit mitt... kobelstenblock där då samma en gång. Så. Så ska vi samma elände hända på andra sidan. Ha. Ingen redstone som ligger där dräller. Ska vi se. Vi ska ha vattnet upp där. Någonstans. Där var. Man skulle kunna ha den ett block längre ner den där vattenkällan egentligen va?
Så. Så att den, nu är den uppe i taket så att säga. Den skulle kunna ha varit nära vid ett steg längre ner helt enkelt. Den lilla detaljen bryr vi oss inte om. Så rinner vattnet ner dit där, ja. Nu ska vi placera in våra lava här. Nu så ska vi leka med lava här så att jag är försiktig av mig då. Och dricker eldskyddsdryck då. Så nu ska vi se här, så måste vi upp här i taket. Och apropå att vara försiktig där så borde Matte varit där för en stund sedan också när han höll på här, för han sprang till det ändå skulle förbättra sina superkläder som var Protection 4 och Unbreaking 3 och alltihopa. Så skulle han springa till det ändå och laga dem vid Enderman-farmen där. Och tror ni inte han lyckades trilla utanför världen? Aj. Nu ska vi se, då häller vi den där. Så sen att när den rinner åt sidan där så blir det cobblestone. Så sätter vi ett block där och så rinner den åt sidan. Ska vi ta och sätta in sådan och så sätter vi den där. Så blir det cobblestone där också. Kanon. Så då, så ska vi fixa fram den här signalen här igen. Där. Och en repeater. På en tick extra då. Åh, vad de här järngubbarna är i vägen va. Tusen vad vägen de är. Så där. Och då ser ni ju. Nu trycks det min sann och dag iväg cobblestone här så det heter duga. Inte supersnabbt, det är det faktiskt inte va. Men det, de trycks iväg. Och sedan så till slut så når de ju en maxlängd här. Nu ska vi ta titt in här nu. Nu ska vi se. Ja, nu sitter det, det här blocket som satt här från början här på sidan. Det här vita lerblocket. Nu ser ni att det sitter där va. Och det som man gör nu i detta läget så skjuter man en snöboll på bossen och så ser ni att det tickar in cobblestone igen. Och så tittar vi här i kistan så ser vi att det ligger cobblestone och jord. Vi plockar bort detta. Så, nu är det tumt där och tumt där va. Så trycker vi där. Jag ska snart fixa redstonen dit där också. Och så ser ni här, tickar det ner 13, 16 stycken. 100 000 är det 10 där. Hur gick det till? Det var lite fler än vad vi väntade med. Det kändes som någonting gick fel där va? Lever han där? Han sitter rätt så bra fast där faktiskt. Han kan inte skjuta någonting nu. Stackaren då. Bara inte bli helt förtvivlad. Så att man så ger man någon sån kika smocka där. Så jag tror faktiskt det är så att när man går härifrån sedan så ska man helst se till så att han springer sönder det sista blocket där så att jag ska faktiskt stänga av den här nu. Vi tar och tar bort den där. Så kommer det inte mer cobblestone in och så spränger vi. Ska vi sätta ett rött block här istället. Så ser ni att bossen är där inne och nu finns det inga cobblestone block kvar där. Utan nu kan han ha fritt utrymme där så att säga så han inte sitter fast där så det händer något konstigt sen när världen laddas ur och laddas in igen så kanske det kan hända konstiga saker om det inte finns utrymme till honom där. Yes, men så att det fungerar alldeles utmärkt faktiskt. Så att nu ska jag fixa dit redstone där, men det är ju inget speciellt att titta på, det förstår ni själv hur man, det är bara att vi ska ha dit en signal. Saken är den att om ni tittar på tutorials då på, som Daniel Coates då till exempel som jag rekommenderar att ni laddar ner hans svärd där han gör den här typen av farm.
så har han en räknare som kontrollerar när man har tryckt in tre stycken kolumner här med block så att säga in där, va? Så att man har fyllt upp kammaren där inne. Och så i det läget springer han. Jag tänkte inte göra den lösningen, utan jag tänkte bara ha en timer som emellanåt helt enkelt med rätt timing springer där inne. Yes, men jag tror vi håller där för idag helt enkelt. Nu ser ni att den är igång och nu så ska det genereras sten här så det kommer att bli sprängfulla kistor. Ha det bra allihopa. Hej då.